Omgång nummer 4, avsnitt nummer 4. Välkommen till JämTV och välkommen till UFK Champions. Äntligen en seger. IFK Göteborg fick bita i konstgräset på Jämtkraft Arena i söndags. Och vi fick äntligen våra tre första poäng i Allsvenskan 2018. Vilket innebär att det händer grejer i tabellen även i IFK Champions. Alldeles strax, då redovisar vi resultaten ifrån företagen och tabellen. Men först så går vi igenom vilka regler som gäller i IFK Champions. Reglerna för IFK Champions är väldigt enkla. Varje företag tippar sitt resultat och det gäller alltså inför varje match våren 2018. Ett tv-program spelas in där man sammanställer alltihopa och läggs ut senast förmiddag varje speldag. Man får 3 poäng vid rätt resultat. Tippar man åt samma håll, det vill säga exempelvis 2-1 till ÖFK, men det blir 3-1, ja då har man tippat en vinst, då får man 1 poäng. Samma gäller man tippar oavgjort eller förlust. Är det inte ens nära, då får man 0 poäng. Och här har vi de tävlande. Sydamm i Östersund. De säljer symaskiner och dammsugare och de kör service på alla märken utav symaskiner. Jag önskar er alla välkommen till den lilla butiken med det stora sortimentet och de låga priserna. Välkomna! Hotell Östersund, som är det mysiga hotellet beläget mitt i central Östersund. Här finns lunch, middag, after work och nattliv. Att bo hos oss, det är som att komma hem. Telehantering i Östersund. De hjälper dig som företag med säkra lösningar inom brandlarm, inbrottslarm, kamerövervakning med mera. Har du företag och är intresserad av kamerövervakning? Kontakta oss på Telehantering. Beijerbygg i Östersund har det mesta till ditt byggprojekt. Här finns kunnig personal som väntar på att få hjälpa både dig som privatperson och som företagare. Välkommen till Beijer Östersund. Vi bygger de som bygger. Yamaha Center i Östersund. Här säljer vi skotrar, fyrhjulingar, vattenskotrar, båtar. Och givetvis så kör vi service på det också. Och kläder efter väder. Vi har allt behöver året runt. Välkommen in till oss. Sist ut har vi Tallbackens VVS. Och de hjälper dig som är både företagare och privatpersoner med den enklare renoveringen eller hela ditt projekt. Och här är alla kunder lika viktiga, stora som små. Välkommen till oss, vi löser det mesta inom VVS. Hör av dig! Reglerna är klara, företagarna är presenterade och här kommer då förra omgångens resultat. Omgång 3, IFK Göteborg var på här och det var alltså 2-1 till ÖFK. Här har vi då poängen med sig förra gången. Beijer Byggmaterial, de tippade 2-1, de får 3 poäng. Samma gäller även Yamaha Center, 2-1. Och Hotell Östersund, äntligen Jonny, har tippat 2-1 varenda match. Till slut så sitter den, härligt. Dessa tre företag, alltså de som leder ÖFK Champions efter 3 omgångar med vardera 3 poäng. Ner till då har vi också företag som tippade segrar men som inte fick in resultatet, vilket innebär då 1 poäng. Telehantering, de tippade 2-0, alltså en vinst vart det, då får man 1 poäng. Jämt event, vi tippade 3-1, vinst 1 poäng. Och Tallbackens, de tippade 2-0, vinst 1 poäng. Dessa ligger alltså på en delad fjärde plats med varsina 1 poäng. Och i botten efter 3 omgångar, Micke Sydam. Han trodde att ÖFKs förlustsvit skulle hålla i sig. Men chi fick han. Där alltså inget resultat som gick in. Så att han tippar alltså förlust, vilket innebär 0 poäng. Skönt att nu är vi igång med lite tabell också. Så det blir lite spännande. Då återstår att se vad händer i matchen onsdag Kalmar borta.
Ja visst, och hux flux, då har vi de nya tippande resultaten bakom mig. Så jag tycker att vi går direkt in på och kika hur det ser ut. Ja, och så här ser tippan ut denna match, Kalmar borta. Sidam Mike, han går tillbaka till ÖFK, vinst 0-2. Skoter Petter, Yamaha Center, han tror på lite fler mål från ÖFK den här gången. Han tror på 3-1 till ÖFK. Hotell Östersund, här lämnar Jonny sin plats. Precis efter att man äntligen tagit sina tre första poäng. Han lämnar över förtroende till Håkan i reception. Och han tror på 2-2. Ett kryss alltså. Beijer Byggmaterial. De hade ju Fredrik Vedin förra veckan och tog ju 3 poäng. Trots detta, då byter man ut Fredrik mot Göran Backlund. Och han tror på ÖFK vinst med 1-0. Chef Per, han fortsätter att tippa. Han fick ändå med sig 1 poäng förra veckan. Han tror på 1-0 till ÖFK. Tallbackens VVFs Johan, han har lyckats skrapa ihop då 1 poäng. Och han lämnar över förtroendet till de andra cheferna. Cheferna hemma. Till sambo Sara och dotter Nelly. De tror på en vinst för ÖFK med 1-0. Lycka till! Och vi på Jämt Event, Jämt TV, vi kör som vanligt. Vi avslöjar inte vårt resultat här, utan vi drar in här live på Jämt TV 2 timmar före match och tippar resultat. Och även startelva tippar vi här för ÖFK. Och här får ni vara med och tippa ni också hur mycket ni vill. Alltså, idel segrar förutom Hotell Östersund. De tror på ett kryss. Spännande att se. Där har vi dem. Nu är det bara matchen som återstår. 19.00 onsdag kväll. Det är kul när ungarna kommer hem och ska störa mitt i tv-sändningen. Vi tar om det klippet. Då är det klart. Alla tippande är klara och nu återstår bara matchen. Kalmar ÖFK 19.00 onsdag kväll. Så får vi se hur tabellen urartar sig efter den matchen. För sen är det snabbt på igen. Lördag Örebro hemma. Så nu är det dugga matcherna tätt. Då så, lycka till ÖFK. Lycka till alla företag. Så får vi se om det är nya förändringar i tabellen efter denna match. Vi ses och hörs. Sköt om er. Hej!